Och nu mina vänner, ska jag avslöja att ännu en hemmanson är på väg in i ringen från Patreon. Niklas! Han öppnar för lite applikatsälken! Hör oss Elken! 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 Bra Elke. Och så tillbaka. Se till att balansen är förklara Tolmans andra doktorsinhopp här. Niklas Stöve har en bar här som gjorde sig som en vanliga jobb där. Det var den sista fighten för idag.